Men varmt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av PK Live. Idag har vi med oss Ahmadiyya muslimernas högprofilerade imam Kashif Virk. Kashif har gjort sig känd genom olika medverkan i TV4 Nyhetsmorgon, i SVT Opinion och inte minst nu senast i lite olika debattuppslag i tidningen Dagen. Med oss har vi även Richard Ageus som är en av grundarna till Facebookgruppen Muslimsk och kristen teologisk dialog. Vad heter gruppen? Nu fick jag helt hjärtat. Den heter Muslimsk och kristen samtalsgrupp och Livets frågor också. Ja. Han är med också. Du är en person som helt enkelt har värnat religionsdialog både mellan kristendom och islam och även mellan olika trosuppfattningar. Så vi är jättehedrade att ha med er båda här ikväll. Kvällens ämne rör ju lite grann, Kashif, den debattartikel som du skrev i tidningen Dagen här under våren. Där du företrädde Ahmadiyya Islams, heter det Ahmadiyya eller Ahmadiyya? Islams Ahmadiyya församling. Islams Ahmadiyya. Ja. Där du företrädde eran linje. Och sen så har vi ju haft lite meningsutbyten och dialoger kring det här i den här Facebookgruppen som Richard har varit med och skapat. Och vi sa, hur trevligt det är att sitta så här och skriva till varann, så vore det väl ännu trevligare att se varann. Så att det är bakgrunden till det här samtalet vi ska ha ikväll. Så jag tänkte, hur tycker ni att vi ska börja? Ska Richard börja med att lägga ut den traditionella kristna uppfattningen kring korsfästelsen och uppståndelsen? Eller vill du, Kashif, börja? Vi hann inte prata om det här för vi har haft så mycket teknikstrul så att vi gick direkt i sändning. Jo, men jag tror vi kommer överens om det här. Vi ska ha 10 minuters inledning var, sen en halvtimme dialog och sen avslutning 5 minuter var. Det låter bra. Ja, men börja gärna du så kan jag tänka igenom ett öppningsanförande. jag tycker ändå att vi tar fram det du har skrivit om, så tycker jag att vi diskuterar det. Du tar gärna dina tider som du vill. Jag vill mest ställa frågor till dig och Ja, men precis. Ja. Men låt mig ge tid till dig ifall jag inte... Kan jag börja då? Gör det. Och det är intressant att jag får börja med tanke på att oftast i en dialog, en diskussion, den parten som framställer någonting extraordinärt eller onaturligt, det är den som ska inleda och berätta och sen ska försvara sin utgångspunkt. Jag förestår någonting naturligt, att en människa, han dör endast en gång och kan inte uppstå från de döda, utan det är så att säga kristna som förestår att han dog och han upprestes och så vidare. Så det är egentligen ni som ska framföra, och så att säga, det var det min inledande punkt. Men jag hade tänkt att säga först och främst att gällande korsfästelsen så finns det en meningsskiljaktighet bland de tre stora religionerna, judendom, kristendomen och islam. Judarna som var med och korsfäste Jesus vid den tiden menade då att genom korset så dog han en förbannad död och kunde då således inte vara en sann gudsänd profet eller person. Kristna menar nästa eller halvvägs att ja, förvisso dog han den där döden som är en förbannad död enligt Bibeln, men han återuppstod från de döda. Och sedan genom denna återuppståndelse så tog han också, innan dess förinnan genom detta uppoffring, så tog han all mänsklighetens synder på sina axlar. Och det var en slags offergåva. Och det här är väldigt simpelt, jag skulle gärna vilja höra mer hur ni går in på detalj i detta. Men svart på vitt är det ju detta han gjorde. Han dog för era synder. Och muslimer menar då att han inte hängde, då talar jag om de flesta muslimer, han hängde inte på korset. Utan en annan person sattes upp i hans ställe och själv togs han upp i himlen.
Som ni känner till redan, enligt mina artiklar i dagen, så menar Islam Samadiaförsamling och vår grundare att de här tre scenarierna stämmer inte. I ljuset av Bibeln och Koranen och andra källor. Och det är de jag kommer att gå in på idag i dagens diskussion. Vi ska komma ihåg först och främst att den här uppståndelsen så att säga är väldigt central i kristen tro. Det står, Paulus säger i första Korinthierbrevet kapitel 15, vers 14 att men om Kristus inte har uppstått, ja då är vår förkunnelse tom och tom är också ett tro. Vad vi har att gå har som källa i det här fallet är ju de synoptiska evangelierna och Johannes evangeliet, det vill säga de fyra evangelierna och vad som står där i. Men vi måste komma ihåg att de här evangelierna inte tjänar som underlag för att vara avgörande i den här frågan. Varför? Det finns flera anledningar till det. En uppenbar anledning är att de själva inbördes har så många motsägelsefullheter när det gäller den här incidenten i korset. Det står till exempel enligt de synoptiska evangelierna då Mark, Lukas och Matteus att när Jesus bar på det här korset på väg till Golgata så fick han hjälp av en Simon av Cyrene som tvingades hjälpa honom. Men i Johannes står det att han själv bar sitt kors ända till Golgata. I ett evangelium säger Jesus att han är törstig och vill ha något att dricka. I Johannes står detta, Johannes 19:18, säger han jag är törstig och sedan får han något att dricka. Medan i de andra evangelierna står det att folk tryckte upp en vätska i hans mun och gav honom att dricka. I Markus evangeliet kapitel 15:25 står det att han ägde i 3 timmar. Och i Johannes evangeliet 19:14 står det att han hängdes i den tredje timmen av dagen. Och i Johannes evangeliet står det att han hängdes i den sjätte timmen. Och jag kan gå vidare och nämna mer olikheter i de här skildringarna emellan de här skildringarna i de fyra olika evangelierna och påstå med stor emfas att skildringarna skiljer sig åt i detaljer och i betydande detaljer. Alltså två saker kan ju inte hända samtidigt, men det kan de tydligen enligt de här skildringarna. Och därför är de inte pålitliga att påstå ens det som man försöker visa då, att en människa överlevde korset. Jag ska gå in på vidare sen att det finns inga ögonvittnen ens från att han gjorde det. Jag återkommer till det som sagt. Men vi ska komma ihåg först och främst, jag har nu gjort halva mitt tal, 5 minuter har gått. Men jag kan inledningsvis säga att hur var Jesus syn själv inför den här viktiga händelsen i hans liv? Visste han att han skulle ge sitt liv för att skydda människor undan synder? Nej. När han bad natten innan i Getsemane till sin Gud att ta den här koppen bort från mig, alltså undvara mig döden. Det står i den här vers 35 av Markus kapitel 14, vers 35. Vänta, jag vill bara bryta in. Rickard, jag tror att det kan vara någonting med dina hörlurar som gör att det brummar och blir eko. Oj, förlåt. Ursäkta. Nej, jag har inte hört någonting. Har du hört något, kanske? Inte så jättemycket. Jag har hört han jättebra i alla fall. Okej, okay, då är det bara jag som har rekot. Fortsätt, kanske. Ja, och han ber då att Abba, Fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare ifrån mig, men inte som jag vill, utan som du vill. Här ber Jesus att han ska skyddas undan döden. För han visste att det var en förbannad död enligt Bibeln och att hela hans mission skulle misstänkliggöras. Och det är uppenbart vad han ber för här. Att han inte ens var redo för den offergåva som då påstås sen att han var. Han bad för det diametralt motsatta. Och det står också i Hebreerbrevet kapitel 5, vers 7 att den här bönen då hörsammades. Det tog bort... att den här bönen, Fader, jag tackar dig för att du har hört mig. Själv visste jag att du alltid hör mig, men jag säger detta med tanke på alla den som står här. Detta är från Johannes kapitel 11, att Jesus fick sina böner hörda. Men i Hebreerbrevet står det att under sitt liv på jorden uppsände han med höga rop och tårar en trägna böner till den som kunde rädda honom från döden. Och han blev bönhörd därför att han böjde sig under Guds vilja. Så Gud hörsammade hans bön här och skyddade honom från döden och gjorde så att han överlevde. Ytterligare argument för att visa detta att han överlevde. Han hängde som sagt väldigt kort tid på korset. Det står också att precis innan han gav upp andan enligt evangelierna så ropade han högt
Eli Eli, Lema Shebaktani. Och här återigen finns ett bevis på att han inte visste att vad han skulle göra ens. Att han skulle uppoffra sitt liv för människor som kristna tror idag. Han är helt förvånad och han trodde verkligen att Gud skulle rädda honom. Och sa, Eli Eli, varför har du övergivit mig? Men han ropade väldigt högt, står det. Det står i Matteus kapitel 27, vers 45-46 att vid sjätte timmen föll ett mörker över hela jorden och det varade till nionde timmen. Vid nionde timmen ropade Jesus med en hög röst. Eli, Eli, lema shabaktani, vilket betyder min Gud, varför har du övergivit mig? Så en människa som kan ropa högt i sin sista stund, han har kraft kvar i kroppen. Han är inte nära döden på något sätt, utan han har fortfarande liv i kroppen. Så det visar tydligt på att han föll i någon slags dvala. Inte dvala, han blev medvetslös efter den här hårda tiden då på korset. Och ytterligare saker bevisar detta, men jag vill också här påpeka att det här mörkret visar, och att det står i Bibeln också, att det var jordbävningar och andra saker som skedde samtidigt. Så det är väldigt få människor som i den här omständigheten skulle stå kvar vid Jesus och se vad som egentligen hände. Gällande alla lärjungar står det att de övergav honom. Det fanns ett antal kvinnor som såg det här incidenten från långt håll. Men det var mörker. Det hade varit jordbävning och sabbaten hade infallit och de var tvungna att gå hem, säkerligen. Så vilka är egentligen ögonvittnena här? Det är viktigt att fråga sig. De här solförmörkelserna, och att det står till mig i Matteus att döda kroppar kommer ur sina gravar. Alltså när allt det här håller på att hända så fanns det förvisso andra saker som måste ha lockats i intresset än vad som hände just här. Och det var det som också hände. Sedan ser vi att Jesus läggs i en grav, i en öppen grav, i en grotta, och den förseglas med en sten. Och tredje dagen står det, även här, jag hade velat ta upp Jonatecknet som jag gör i min artikel också. Att det skulle finnas en liknelse mellan Jona, profeten Jona, som levde i fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter. Han gick in levande, han var kvar levande och han kom ut levande. Och när Jesus frågar som ett tecken så säger han enligt Matteus att mitt folket, jag kan citera här. Skriftlärda och fariseer sa till honom, där från Matteus 12:38. Mästare, vi vill se dig göra ett tecken. Han svarade, detta onda och trolösa släkte kräver ett tecken. Men det ska inte få något annat tecken än Jonatecknet. Ty liksom profeten Jona var i den stora fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter. Ska människosonen vara i 3 dagar och 3 nätter. Var är liknelsen här? Levande. Jona gick in levande i fiskens buk, var där levande och kom ut levande. Samma sak, Jesus lades i graven levande, var där inne levande och kom ut levande. Och om inte det här är en liknelse i livet, vad är då liknelsen? Enligt Jonatecknet var ju 3 dagar och 3 nätter. Men enligt Bibeln så var Jesus ju bara 2 nätter i jorden, i den där graven. Så här behöver kristna också fråga sig, vad är egentligen liknelsen? Vad återstår av liknelsen om han både var död och att han bara var där i 2 nätter. En annan sak viktig att tänka är, vilka var ögonvittnen? Det sägs att 2 kvinnor kom dit och såg att stenen var borta och en ängel satt på den här stora stenen då. Ingen hade sett Jesus gå ut därifrån, eller i alla fall ingen har sett honom gå ut och har vittnat om det. Den här oerhört viktiga skedet i Jesus liv när han uppväxt från de döda, vi har inga ögonvittnen. Utan det är bara andrahandsskildringar från kvinnor som anlände dit. Och intressant här att komma ihåg, och jag kan avsluta med detta. När de här kvinnorna, om jag minns rätt var det Maria Magdalena, ni får rätta mig gärna. Men när de kom dit och talade med den här ängeln, så gick de sedan vidare och berättade för de andra lärjungarna vad som hade hänt. Att Jesus hade återuppstått. Lärjungarna ville inte tro dem. Samma sak när de såg Jesus ville de inte tro att det var sant. De visste inte att Jesus skulle överleva. Han hade aldrig sagt det till dem. Han hade aldrig ens yttrat eller påstått att han skulle komma tillbaka. Och de var inte redo för att han skulle offra sitt liv för deras synder. Utan det här var, gjorde de så förvånade att det står Jesus förebrådde dem och sa dem att är ni så svaga i er tro att ni inte tror mig fastän ni har sett mig? Så mina vänner, min poäng är att hela den här fantastiska berättelsen som kristna har byggt, den här myten om Jesus och korsfästelsen, den har inte en stöd om man även ens tittar i era egna evangelier, tyvärr. Utan om man läser dem med ett sund blick, med ett kallt sinne,
så finner man ett helt annat narrativ som kommer fram. Och det är det narrativet jag försöker lägga fram i mina tre artiklar i dagen. Ni kan gärna läsa dem, då får ni ytterligare argument. Jag har fler framför mig och förhoppningsvis kommer jag till dem senare. Men vi måste komma ihåg att är det någon som påstår någonting fantastiskt och overkligt här, så är det den majoritetstron inom kristna att de menar att en människa hängde på korset i 3 timmar, dog, återuppstod från de döda, något som ingen har gjort tidigare. Och fastän han själv inte ens visste att han skulle göra det. Och förlät på så sätt alla de människosynder som tror på honom. Och kommer att fortsätta förlåta människosynder genom den här uppoffringen. Ända till domens dag, enligt kristen lär. Tack så mycket. Jag ska bara nämna, Rickard, jag har lyckats spåra var missljuden kommer ifrån. Och det är från dina hörlurar. Så att, kan vi prova vad som händer? Jag har inga andra i alla fall. Kommer det här funka eller? Ja, det funkar för att ljudet försvinner så fort du börjar prata. Men när du inte pratar måste jag stänga av din mikrofon. Så att du måste hålla upp handen. Aha. Och markera när du vill säga någonting. Okej. Mm. Jag tycker väl ändå att vi hade kunnat gå igenom alla de här punkterna och så hade vi kunnat ta dem en för en egentligen, bara för det var ändå en hel del punkter. Om vi börjar med det första som du sa, att det var konstigt att du skulle börja, för att det är egentligen jag som påstår någonting, så tycker jag ändå att om man delar upp det här i två, så är det ju du som påstår att han överlevde korsfästelsen och jag som påstår att han dog. Och sen så är det jag som påstår att han uppstod och du som påstår att han gick till Indien. Så då är det ändå någonting som du påstår samtidigt. Så det är lika osannolikt egentligen att han överlevde som att jo lite så är det ju. Sen så kan vi ju, om vi tar vänta lite nu, jag kan nästa var, om du vill ha punkt för punkt hjälp så kan jag hjälpa dig. Ja, jättegärna. Den andra var där motsägelserna mellan skildringarna i de fyra evangelierna, vad som egentligen är detaljer. Ja, nej, men jag tyckte att det var ganska, jag tycker om den, bara för i ena sekunden så säger du att det är dåligt, att det är inga ögonvittnesskildringar alls egentligen. Men i din artikel så kallar du det bokstavligen för, vänta, ska vi se här vad du skriver. Jesus var en ung man om cirka 33 år och enligt ögonvittnesskildringarna i Nya Testamentet överlämnades han av Pilatus för att korsfästas vid middagstid. Så hur tar du de här texterna? Är det ögonvittnesskildringar eller är det inte ögonvittnesskildringar? Varför är det du skriver? Du skriver att det är ögonvittnesskildringar. Det är det jag ser här i alla fall. Svara. Jag kör gärna på det här formatet att vi... Det här med Indien återkommer gärna till slutet. Men när vi avhandlat det här korsfästelsen så kan vi återkomma till det, tycker jag. Det är också viktigt. Vad påstår jag? Om man inte gick till himlen, vilket är extraordinärt, eller hur, Rickard? Jo, men precis. Du säger att jag borde ha börjat. Ja. Det tycker jag verkligen. Det är du som påstår att han är i himlen och det har jag sagt, att himlen ligger längre bort än Kashmir. Men jag kan återkomma till det, för jag diskuterar gärna det här resan till Indien. Men det här med att jag argumenterar utifrån Bibeln som om jag förutsätter att den är sann. Och det har jag sagt flera gånger, att jag, när jag läser Bibeln, i Nya Testamentet, jag inspireras precis som dig av Jesus vackra ord. Och jag, enligt min tro, jag tror på Jesus som en sann profet och de orden han yttrar i Bibeln är fantastiska. Men jag tror inte på dess skildringar precis som du. Jag tror på vad som står i Koranen och kan försvara det. Men när jag pratar med dig som en kristen troende,
Då argumenterar jag utifrån den skrift som du tror på. Jag är alltså insatt i en religiös skrift som är din heliga skrift och kan diskutera ögonvittnesskildring. Vad du tror. Jo, men du kallar det ögonvittnesskildring. Och ibland så litar du på det och ibland så litar du inte på det. Du behöver inte fastna för ord. Vad jag menar är att de är ögonvittnesskildringar enligt er. Och att jag diskuterar och argumenterar utifrån dem som ni tror på. Inte som jag tror på dem. Det är som att du tar upp en vers i Koranen. Du tar upp en vers i Koranen där det står att Jesus sa det här och det här. Jesus nämns ofta i Koranen. Då förutsätter inte du att det är sant, utan du förutsätter att jag ska svara på det sedan och säga, är det här påståendet om den här versen, den tolkningen du gör, varför är den inte korrekt? Så även du har rätt att argumentera utifrån Koranen. Nu diskuterar vi inte någonting i Koranen idag. Men om vi gjorde det, så kan du ta verser därifrån som du vet att jag tror på, men inte du själv tror på. Och säga, jo, men vad är då sanningen här? Du tar ändå upp saker i narrativet som ska ha hänt för att det ska funka för din poäng, eller hur? Så vissa saker i narrativet är okej, eller som är sant? Jag tror, enligt inte bara evangelien, det är inte min enda källa i så fall, men jag tror att enligt den berättelse som finns i evangelien, att han, det är mer sannolikt att han överlevde än att han dog. Ja, men om man kan dela upp debatten så här då, om vi först börjar diskutera vad hände när han korsfästes, dog han eller inte, dog han eller överlevde, och sen efter det så kan vi prata om antingen uppståndelse eller att han tog sig till Indien, varför det ändå, man skulle kunna, eller? Förlåt, jag vill att du vederlägger de argument jag ger här. Jag gav dig 5-6 stycken här. Istället för men fortsätt då. Gärna. Vad menar du? Ja, precis. Jesus med att samma sak ska hända mig som hände med Jona. 3 dagar, 3 nätter. Och att Jona gick in levande i fisken och kom ut levande. Och att det här var det enda tecknet som Jesus lovade sitt folk. Så, du kan jag bara få ett erkännande av det? Du vet det här med 3 nätter och 3 dagar. Det där är ändå, du vet det där, så du kan väl bara säga det. Vi har en massa det stämmer ändå ganska. Jo, det som Anders skrev till dig om, det funkar ändå. Det står i samma sak. Så det är ändå. Du måste förklara, jo. Hur blir det 3 nätter? Hur blir det här 3 nätter och 3 dagar? Ja, men det är samma sak som det är så de skrev. Det får du fråga judarna för 2000 år sedan. De skrev så helt enkelt. Jag kan inte hjälpa att de skrev så. Jag har bjudit in medlemmar från min församling som lyssnar på det här nu. De skulle gärna vilja veta hur blir det 3 dagar och 3 nätter om han hängs upp på fredag kväll. Eller han går in i grottan fredag kväll och kommer ut under dagtid på söndagen. Och hur blir det 3 nätter? Ja, precis. Och han pratar om den tredje natten och han pratar om den tredje dagen. Så bara där så är det ju omöjligt att det skulle funka om man tänker liksom strikt logiskt. Bara för han pratar om den tredje dagen, att han ska uppstå på den tredje dagen. Då har ju inte den tredje natten ens hänt. Så bara där, om vi bara pratar om hur Jesus själv pratade om det. Vad sa du? Liknelsen faller då. Nej, det funkar ju inte liksom. Men om vi kollar på i Gamla Testamentet så är det ju exakt samma. Det är ju så de pratar om det. Så låt oss inte ta det för bokstavligt. Men det var från fredag till söndag helt enkelt. Du är ju säkert helt med på det också, att han. Och den andra, att han var levande i valen, det är inte heller, det är inte helt klarlagt att alltså, om jag vet inte riktigt vad för tolkningstradition du har just nu, men, eller vad du har för någon tolkningstradition, men Jona, valen är ju lite sagolik, om vi bara så Jesus berättar om den här sagan och ger lite tecken på vad som ska hända. Det i judisk tradition så är det absolut inte
klarlagt att Jona sprang runt levande i en valmage i den här sagan. Det är absolut inte klarlagt alls. Han kan mycket väl ha varit död, men då man tar lite detaljer ur en väldigt tydlig liknelse som Jesus gör. Så du, ja, men vi är helt överens om att graven är valmagen, att han var där. Så jag vet inte riktigt vad det är du vill. Det här sign of Jonah argumentet är ju någonting som vanliga muslimer brukar typ som för att Jesus inte ens var, alltså att det här funkar inte, att det här jag vet, nej förlåt, jag menar inte så, jag menar absolut inte så, förlåt, men ja, vanliga sunni muslimer som inte tror som du om Jesus öde på korset, så det känns lite bara helt långt åt sidan det här med sign of Jonah. Bara för du tror ju att han var på korset. Mycket intressant vad du säger nu, vad du påstår. Nummer ett, Jesus säger att det här är det enda tecknet för mitt folk. Och han ger liknelse till en saga, vad jag förstår. Vad tror du själv? Det är ovikt. Men det spelar ingen roll, om det är hänt eller om det är en saga. Det står i din heliga skrift att Jesus sa detta. Och enligt mig, de tre detaljerna han ger, nummer ett. Det här är det enda tecknet. Nummer två, det att han ska gå, att Jona gick in levande, då måste han också göra det. Nummer tre, han var inte ens där i tre nätter. Vad menar, vad återstår av liknelsen? Ingenting egentligen. Okej. Nej, på ditt sätt att räkna på dagar som inte var tydligen inte var på samma sätt som han som skrev det här räknade på dagar, och han alltså den snubben som skrev det här, han kan ju också räkna. Det du tänker själv just nu om det här problemet måste ju han själv också sett. Jag förstår inte var problemet är om räkningen av dagarna, eftersom att det är exakt samma sätt att räkna dagar. Exakt samma sätt att räkna dagarna finns tydligt i Gamla testamentet som du har sett och som du tackat för att du fick se det är exakt samma sätt som det. Okej, de räknar konstigt. Det kanske det är dumt av dem. Men det var så de räknade. Och att han men det står ingenstans att han var levande. Det står det Jonah. Ja, nej, men det framgår inte helt tydligt och Och även om han är levande i valen, så är Jesus levande i Hades när han går ner. Så han är aldrig, vad är det vi menar med död liksom? Det är ingen som säger att Jesus slutade existera. Han var ju där nere i tre dagar. Och tre nätter. Eller tre nätter, jag vet inte. Hans kropp var i graven, vad jag läst i alla fall. Hans kropp, ja. Men, vad men du vet ju själv att han var där nere i... Nej, men det står där att han kan ha upplevt en vision, en dröm där nere. Och det tror jag verkligen på. Men att han gick ner fysiskt, eller att... Vad menar du då? Nej, inte fysiskt. Vad återstår då som är unikt med Jesus? Om även Jona kunde vara död i fisken och sen återuppstå. Då är inte Jesus den enda som återuppstår från döden. Och är det rent medicinskt möjligt att uppstå från klinisk död? Och med tanke på de andra argument jag ger, är det ens rimligt att tro att Jesus dog då han var så kort på korset? Men jag tycker att vi har avhandlat det här Jonatecknet bra, och det framgår då att du anser inte att det var liksom, alltså liknelsen är ju tydlig. Jesus säger att det här är det enda tecknet, och tre dagar, tre nätter. Och mina punkter är nog tydliga för lyssnare, de förstår. Vi kan gå vidare om du tycker det är okej. Får jag ställa en följdfråga till er båda? Nu har inte jag läst Koranen tillräckligt noga för att veta om det här är någonting kashif delar och så.
Men vi som har Bibeln som grundauktoritet, vi tror ju på att Jesus uppväckte Lazarus från döden. Så att utifrån det perspektivet så är det ju inte en exklusiv händelse utifrån det perspektivet. Men hur förhåller sig islam till berättelser om, som den om Lazarus till exempel? Nej, det nämns inte. Koranen säger anlående att en människa som väl har dött i klinisk mening kan inte komma tillbaka. Så när profeter utför dessa mirakel, då är det snarare till som nära döden upplevelser. Och sådana finns det medicinskt jättemånga. Man kan vara i koma eller i andra tillstånd som man kanske inte hade så stor förståelse av i den tiden. Som man liknade vid död. Men att hjärtan fortfarande slog, och jag ska komma vidare till det när hur det är applicerat på Jesus också. Men att upprisa någon från det döda, det är något som Gud sagt att en människa kan bara dö en gång. Och att upprisa någon från döda i andlig mening är att ge dem andligt liv efter att de varit i mörker. Får jag bara avsluta på den här Jona-saken? Det här med, uppståndelsen behöver inte vara unik. Den är antagligen unik eftersom att han är den enda som inte dör sen igen. Om Jona dog och uppstod så dog han säkert igen. Så han blev egentligen bara levande jord igen i så fall. Samma sak som med Lazarus. Men det, funktionen med uppståndelsen är egentligen inte... Funktionen med uppståndelsen är att bevisa att det Jesus sa var sant. Det är det som... Men ännu ett påstående att han lever fortfarande. Det är inget argument enligt mig. Men hur så vidare jag förstår... Det är funktionen. Det är det vi menar. Alltså om man uppstod så betyder det att hans dödsdom var falsk. Det betyder att han är Messias. Det är ett omvälvande av hans dödsdom. Det är vad uppståndelsen är. Fortsätt med nästa punkt. Tack så mycket. Det var jättebra. Bönen i Getsemane, Jesus egen inställning, han var inte ens redo för detta. Nej, okej. Nej, det är ju känt att han bad där, men han pratar ju om det. På vägen till Jerusalem så pratar han ju om att människosonen ska dö för alla synder. Det står ju ganska tydligt i profeten Daniel att Messias ska komma till Jerusalem och dödas, och sen ska templet förstöras, och sen så... Det här är ju judarnas bok. Vi vet att Jesus och judarna läst Daniel, och i Daniel så står det uttryckligen att Messias ska mördas i Jerusalem, och sen så ska templet förstöras, och sen så ska staden förstöras. Jag är mer intresserad av vad som faktiskt händer på vägen, inte vad som står i profetierna, för profetior kan tolkas, och det gör Jesus också. Han tolkar många, till exempel han tolkar Elia-profetian så att den ska passa in på hans mission. Så vi kan inte tala om profetior här, vad som stod i Gamla Testamentet. Vad hände under korsfästelsen enligt de skildringar som är där? Jesus bad i Getsemane. Han sa, ja, det gjorde. Eli, rädda mig från den här. Och det står också i Hebreerbrevet att det här bönen uppfylldes. Att han skulle räddas från döden. Men du vet mycket väl att i Hebreerbrevet så står det hela tiden att Jesus dog. Så du vet ju det. Jag förstår inte ens varför du säger... Att det står så i Hebreerbrevet, att du använder det argumentet, när du vet att det står så överallt i hela Hebreerbrevet att han dog. Hur lärjungarna eller Jesus anhängare efter hans död väljer att tolka hans död, det är efterkonstruktion. Ja, men du kan inte ta en bok och bara ta en vers. Vad säger Jesus själv? Jesus säger att rädda mig från döden. Han säger, min Gud, varför har du övergivit mig? Han säger att ta bort den här koppen från mig. Och jag vill inte att det här ska ske. Och han tror att Gud har, eller han uttrycker det så i alla fall, att Gud har övergivit mig. Det är vad som händer. Inte vad som folk, för efteråt min vän, det är min uppfattning. Att
Man konstruerar hela myten om Jesus för att undgå jag vet inte, den skam som det innebar. Att han nej, men har, att han har du... Alltså det är inte så handlingen är i evangeliet. Läser du ens evangeliet? Alltså han går... Nej, jag förstår att du kan citera just det du pratar om, det som är i kapitlet av i Jesus in India. Jag förstår att du kan citera just det du har pratat om. Förlåt, vad menar du? Jag citerar inte Daniel här som du. Jag citerar evangelierna här. Vad som står i skildringen att Jesus själv var inte ens redo för det som ni tillskriver honom. Nej. Och som hela kristna världen idag tillskriver honom. Han säger uttryckligen, alltså lyssna. Fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig, men inte som jag vill, utan som du vill. Och det står senare att hans bön hördes i just denna bönen. Att under sitt liv på jorden uppsände han med höga rop och tårar enträgna böner till den som kunde rädda honom från döden. Och han blev bönhörd. Och varför var det viktigt för honom att räddas från döden? Som jag sa tidigare, i Gamla testamentet står det väldigt tydligt att en falsk profet ska hängas på ett kors. Och han kommer att vara förbannad, för döden på korset är en förbannad död. Ni tillskriver en Guds person en förbannad död. Och jag vill inte göra det. Jag säger Jesus är en helig person. Han ska inte dö en förbannad död. Han gjorde sin uppdrag och fortsätter vidare sin Indien som vi ska gå in på senare. Men ja, var Jesus redo för det här? Det är min fråga. Jag vill inte veta vad som står i Gamla testamentet i Daniel. Var Jesus redo för det här enligt dig? Ja, eftersom att när han går till Jerusalem så berättar han för lärjungarna att han kommer att dödas och uppstå. Och när han är i Jerusalem så har han någonting, det är ganska känt i kristendomen att det finns någonting som heter sista måltiden. Där Jesus instiftar en ritual som handlar om hans död. Innan den här bönen som du pratar om. Ja. Innan den här bönen i trädgården som du pratar om. Som du tror... som du tror motbevisar att han någonsin dog. Eller jag vet inte. Men han blev fortfarande uppspikad. Så han blev ju inte räddad från det du säger egentligen. Men innan det, innan i trädgården. Så instiftar han en ceremoni. Där alla ska... dricka vin som är hans blod för alla synder och äta bröd som är hans kropp som försonar hela världen. Så hur menar du egentligen? Vet han om sin död eller inte? Varför det känns som att nu går vi kör efter evangeliet. Absolut. Så han förutsäger sin död och sin uppståndelse, Jesus. Eller hur? Innan han ens kommer till Jerusalem. Jesus säger i Matteus 17:12, Lukas 17:24 och att hans människosonen ska lida. Han ska gå igenom och det tvivlar jag inte på. Även om han påstår, kan du citera när han säger att han ska dö också? För det skulle vara intressant om du kan citera någon vers där han säger att han ska dö. Men oavsett om han gör det... Ja, när han instiftar sista måltiden. Jag citerar gärna vad han säger där. Och när om man säger detta så är det... Alltså död är en metafor för den lidelse han ska gå igenom, inget annat. Till och med Paulus använder sig av en liknande metafor. Han säger i första Korinthierbrevet att jag bröder, så sant som ni är min stolthet i Kristus Jesus vår Herre, jag står inför döden varje dag, säger Paulus. Alltså den här döden som de talar om här är ju inget annat än den lidelse i tron och de plågor man får gå igenom som troende. Det är inget bevis för att det är faktiskt död. Och jag argumenterar här vad Jesus egentligen menar med döden. Det, enligt mig kan det vara någonting annat. Men han dör ju inte. Det är ju det som är det intressanta. Om man läser vad som händer, han dör ju inte. Nej, men då kan vi egentligen... Då spelar det ingen roll hur många gånger jag hittar att Jesus ska dö innan han dör. Bara för det betyder ju något annat då. Så då kan vi egentligen... Men han pratar om att han ska dö. Vad hände?
hände? Ja, precis. Vi kommer dit nu då. Vad hände? Ja. Vad hände? Nästa är solförmörkelsen som skedde då. Och det var jordbävningar. Folk kom ut ur gravarna. Alltså fanns det ens några ögonvittnen kvar. Alla gick väl för att fira sabbat, antar jag. Och nära lärjungar hade ju redan övergivit honom. Vem är det egentligen som bevittnar korsfästelsen? Vem är det som får de här detaljerna om att han, hur han tar sig ner, hur hans ben inte bryts och så vidare? Vem är det som säger allt detta? Det står ju klart och tydligt att det är, vet du, det är de tre Mariorna som står där. Och Johannes. De står nära. Det är de som sedan berättar för evangelieförfattarna då att det var det här som hände. Ja, alltså det var nog inte bara de som såg det liksom. Det var en offentlig avrättning. Alla såg det. Alla såg det. Med andra ord är det så här att okej, många bevittnade detta även fast det var mörker. Solförmörkelse och jordbävningar och det var sabbat. Så säger du att ett antal personer stod kvar. Vem var det som intervjuade? Får jag bara säga en sak snabbt? Jag tycker inte att så som vi gör nu, att vi blandar ihop alla narrativ helt och hållet. Och det står bara i Matteus evangeliet. Och vi är inte helt säkra på vilken mode han skriver det här egentligen. Vi vet inte om det här kanske är någon slags apokalyptisk hybris eller det här kanske är ett bildspråk av vad det betyder att Jesus, alltså vad som hände just då. Så vi är inte helt säkra på om folk kom ut genom gravarna. Vissa kanske är säkra på det. Jag är inte helt säker på det i alla fall. Om allt det här. De är där och ser det. Det framgår helt och hållet klart och tydligt. Klart och tydligt. Och det framgår även tydligt som du säger. Jag har nämligen citat från Bibeln jag ska försöka ta fram. Som det står att i ena evangeliet står att de var nära händelsen. I den andra står det att de stod på avstånd. Jag ska försöka ta fram det, men du kan fortsätta. Du skriver ju även att det är konstigt att de får kroppen efteråt. Kommer jag ihåg att du skriver i debattartikeln, eller? Och det visade jag ju dig att det står ju ganska klart och tydligt i Josefus att det var en norm att släktingarna fick för att kunna begrava dem innan sabbaten, att de fick kroppen. Eller hur? Så det är inte så himla konstigt. Min vän, det här var inget huvudargument, det var ett biargument när jag försökte visa att till och med Pilatus önskade på olika sätt rädda Jesus från detta, och det är ett argument jag har också som jag kan utveckla. Okej, men är ditt biargument fel eller hur? Bara för det var vanligt, man fick kroppen, det, så det är biargumentet är fel. Eller hur? Det är inte fel. Jag menar att du tar upp fel punkt här. Du diskuterar någonting som är oväsentligt. Jag menar att oavsett om de fick kroppen eller inte. Jag försöker här visa då att Pilatus var inblandad och han ville planera tillsammans med Nikodemus och Josefus. Men vi behöver inte gå in på det. Vad jag menar är hur behandlade, det som är viktigare är hur behandlade Josefus och Nikodemus kroppen. Det står att Nikodemus hade med sig 30 kilo myrra och aloe. Precis. 30 kilo. Alltså kanske, jag hoppas att du har läst det jag har svarat dig innan, bara för du vet ju det här. Du vet ju att det finns exempel. Det här är en judisk ritual. När Herodes dog så tog de med alltså typ 120 kilo av de här grejerna. Det här betyder att det är en stor man. Eller är det bara för du har sett det, jag har skickat det till dig? Nej, men är det, jo. Jag tror att jag
jag tror både jag och de som lyssnar på den här diskussionen nu vill veta, vem är du att påstå detta? Har du något, kan du citera någonting, någon skrift eller någonting? För jag kan citera, ja, Josefus. Den här medicinen som de framställde används än idag och kallas för Merhame Issa. Att den används för att applicera på sår och har läkande effekt. De vill alltså läka kroppen. Det var därför de lade dem i en öppen grav också, inte i en under jorden. Han låg i en öppen grav. Och han skulle inte ligga där för alltid, antar jag. Men kroppen i det där svala rummet kunde genomgå en helningsprocess, bli hel igen. Och det är ju det som hände precis. Alltså, det är återigen, det finns ingenting som pekar på att Jesus dog. Han hängde ju bara där i 3-4 timmar, togs ner. Och de andra fångarna levde vid sidan av honom. Och de fick sina ben brutna. Jesus var 30-33 år gammal, en ung man. Och han, som sagt, innan sin död ropar han högt, Eli, Eli, lema sabachthani. Alltså han hade liv i kroppen. Så de här sakerna visar ju att Jesus inte var nära döden, utan att han hade kraft och ork kvar i kroppen. Och senare, när han återhämtade sig och kan med samma kropp gå runt och visa sina sår, visade också att han hade kraft kvar i kroppen. Han fick ju ingen ny kropp, inte enligt er heller. Enligt er hade han kvar sin gamla kropp. Det var bara liv som hade kommit åter i den. Men den där kroppen som ni menar var helt utmärklad använde han sedan för att gå runt i 40 dagar och predika bland sina anhängare. Och visa upp sina sår för dem och säga att det här är min kropp. Jag är inget spöke. Jag har inte återuppstått från döden. Jag har återuppstått från en väldigt svår liksom incident i mitt liv där jag har torterats och varit nära döden. Men här står jag framför er igen. Och du vet bättre än mig att Jesus säger många saker i Nya Testamentet som inte ska tas ordagrant. Får jag bara slänga in, bara så att vi är helt klara och tydliga med det här. Josefus nämner Herodes och Gamaliel. Gamaliel var en känd judisk rabbi. Båda deras begravningar, att man gick med flera kilon av de här kryddorna som du nämner. Som Bibeln nämner, eller Nya Testamentet nämner. Precis, exakt samma. Det är en judi, det var så man gjorde för de stora män. Men förnekar du att de kan ha en effekt? Varför 30 kilo? Varför just den här? Nej, men det kan inte vara du kan inte tro att det är en slump bara att det är en ritual som du gör. Nej, för stora män. Jag påstår inte att det är en slump. Jag påstår att det är högst planerat. Okej, var det högst planerat för Gamaliel och Herodes också? De skulle också överleva. Eller vadå? De försökte hela dem. Det är en begravning. Jo, så släpp den. Varför den är inte bra. Varför inte släppa den? För Jesus togs ner från korset och 30 kilo myrra och aloe togs för att spraya på hans kropp. Exakt som Gamaliel och Herodes. Exakt på samma sätt som Gamaliel och... Citera. Du måste citera. Ska jag ta fram Josefus? Okej. Jag tycker att du... Alltså för att göra den här dialogen intressant... Virk, en snabb grej. Medans Rickard letar efter... Där. Kan du dela den nya länken, för att det var fel på den första. Servern kopplade bort oss, så att vi ligger på en annan länk än den du skickade ut först nu. Jag skickade den till dig på Messenger. Till mig eller? Nej, till er båda. Jag har stängt av min telefon nu. Okej. De kan se den efteråt. Ja. Jag tror de skulle lyssna väldigt intressant på detta. Jag kan se om någon har frågat, så kan jag skicka den nya länken också. Ja. Men vad jag menar är att det är inte bara du och jag som diskuterar här, utan vi måste göra det här intressant för de som... Jo, men jag tycker inte att du ska ta upp argument som du vet är fel. Det är bara det jag tycker. Det är bara så konstigt, bara för du vet ju. Herregud. Du vet ju. Herregud. Ja, nej, men bara det, jag tycker. Ska jag ta fram Josef? Du kan inte att jag vet saker som jag inte vet. Men jo. Ja, okej. Ja. Fortsätt, förlåt. Vänta.
Vi kan gå vidare. Jag ska skicka den nya länken här. Jo, vi går vidare. Alltså, bönen i Getsemane, Jesus är inte redo. Okej. Det är mitt argument. Och ni har hört svaret, ni som lyssnar. Senare kommer jag till den här alltså, det finns inga ögonvittnen. Och nu vill jag ta upp det här med att det fanns ingen vid graven när han kom ut. De som skildrar detta, de här kvinnorna, kom först efteråt. Alltså ingen har vittnat den här nyckelhändelsen i Jesu liv där han från ett tillstånd av död blir levande igen. Alltså har de inte sett med egna ögon detta ske. Och okay, lärjungarna är ju helt omedvetna. De vet inte ens var Jesus är någonstans. De som var avsedda att skydda honom. Men de här kvinnorna vittnar i alla fall för dem och säger att han har upprest och gått därifrån. Så på det här vittnesmålet har man då baserat den här fantastiska händelsen som Jesus själv inte var, verkade vara särskilt medveten om. Och då byggt vidare sin teologi och myt på detta. Så det är också intressant. Alltså var det... Och ännu en intressant sak är Pilatus roll. Som jag sa, det är lite, jag vill gärna debattera för att han var väldigt insatt i den här händelsen. Och ville rädda Jesus på något sätt. Men vi ska veta att efter korsfästelsen, Pilatus var, kan vi förvänta oss, en erfaren ståthållare. Han hade gjort många avrättningar, korsfästelser innan Jesus också. Men han förvånades här. Det står i Markus att Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött. Han kallade sig till sig officeren och frågade om Jesus verkligen var död. Så han var förvånad också. Detta visar också att han är en väldigt kort tid. Och att som sagt, inga ben bröts. Det här med blod och vatten som jag tar upp, som jag vet att ni inte tycker om. Men oavsett vad så visar detta på att hjärtat fortfarande inomöjligtvis kan slå inuti kroppen. Och därför där blodet och vattnet kommer ut. Och att hans kropp bevaras på ett sätt som inte de andra två skurkarna fick. Det är också intressant det här med att, och du har inte bemött det här, därmed att evangelierna skildrar de här berättelserna på olika sätt. Det står angående korsfästelsen att två skurkar hängde vid hans sida på höger och vänster sida. Och i Matteus står det att han blev skymfad av bägge två. Medan i Johannes, alltså Johannes, det är nästan lustigt att läsa Johannes, för han motsäger nästan allt det som de synoptiska evangelierna säger konsekvent. Han säger att nej, den ena fången sa till honom att tänk på mig när ditt rike kommer, och han förebrådde den andra skurken och sa varför honar du den här personen, fruktar du inte Gud? Så även i en sån detalj där, alltså det fanns ju ingen där, har vi ju kommit överens om nästan, och de som fanns där kan inte se skillnad på liksom vem är det som blir förebrådd, eller är det båda som hånar Jesus och så vidare. Så det är nu en detalj som där de skiljer sig i en nyckel, i en väldigt, alltså det finns inget X och Y, utan det är en händelse som skildras på två olika sätt. Och jag menar att baserat på det här kan man inte bygga en berättelse som man önskar liksom att... Och det mer och mer problem uppstår ju längre vi kommer. Alltså Rickard, vi kan fortsätta efter korsfästelsen. Okej, efter 40 dagar så försvann han upp i molnen. Får jag bara slänga in här då? Till alla som kollar. Om man går in på jewishencyclopedia.com och skriver in T-A-H-A-R-A-H så kommer du fram till vad som händer stora män som dör. Det står exakt det som hände med Jesus. Förlåt att jag sa Gamaliel. Jag menade egentligen hans lärare Hillel den äldre. Han hade exakt samma begravning. Så det var så man gjorde. Poängen i berättelsen är att det här är en stor man som har dött. Det är det de gör. De ger honom jättestor respekt. Det är poängen som evangelisten försöker ge. Inte att...
Att de ska försöka läka honom. Varför skriver inte evangelisten detta då? Det var den som läser det, den som hör det just då, han vet det. Han har den här Jewish encyklopedia-kontexten, den har man ju. Om vi var födda på den tiden och levde den tiden som judar, så hade vi förstått exakt vad som hände när, aha, oj, kom de med massor med kryddor dit, okej, ja, det där var, det var respekt liksom. Det var därför de gjorde det. Därför han är en konung. Det var det. De erkände honom som konung. Som sagt, den här smörjelsen som applicerades på Jesus, den nämns i många medicinska verk, och vår grundare, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, har pekat mot detta och sagt att den här kallas för Maram Isa i många verk på persiska, det vill säga Isas smörjelse, Jesus smörjelse. Ja, men det spelar ju absolut ingen roll. Latins namn som är Dodeca Farmacum, och används i helande effekt och har gjort så genom historien. Och vilket visar att även om det var, som du säger, att just i det här syftet var det bara att visa att det var en stor man, så kan alltså det du säger förnekar inte att det fanns andra motiv också. Och det är det jag kan visa här på, att den här smörjelsen... Jo, men du smör inte in en död kung för att... ...ingredienser för att hela Jesus kropp, och det är samma kropp som Jesus sedan ska använda när han ska resa vidare. Vilket han gör också. Ja. Men oavsett vad, varför kan du inte bevisa för mig enligt de skildringar som finns? Om vi gör det så här istället för att fastna på detaljer, Rickard. Ja. Ge mig koncist bevis från händelseförloppet i korsfästelsen att Jesus dog. Och då menar jag inte det här säger Daniel, utan då menar jag vad hände. Nej. Ja, precis. Ja. Vi kan ju börja med, jag hade inte ens tänkt ta upp evangelierna. De behövs egentligen inte. Eftersom att Paulus är med apostlarna. Och han har träffat Jesus. Nej, det behövs inte. Det behövs inte. Okej, men det här är det enda förberedda jag har, så kan inte jag få säga det då. Förlåt, kom igen då. Säg att jag är upprörd. Ja, men du gör det. Säg efter att jag är färdig då. Är det ett största vittnesmål vad Paulus som tror på Jesus efter den här händelsen, vad han säger? Nej, men jag bara säger att jag om jag vill, det är klart att jag kan börja prata om evangelierna och så som du gör, men jag behöver det inte ens. Det är det jag menar. Okay. Precis. Så Paulus pratar om Jesu död i 15 år. Han är med apostlarna från 5 år efter att Jesus har dött. Så vidarebefordrar han en trosbekännelse som alla historiker är överens om är ifrån Jerusalemkyrkan. Där man säger klart och tydligt att Jesus har dött, att han har uppstått, att han har visat sig för Petrus och sen för de 12 och för Jakob och sist för Paulus och för 500 andra. Det står klart och tydligt. Paulus har sin historia, det har han. Han kom till Jerusalem, han blev accepterad av apostlarna, han springer runt i 14 år, säger han allt det här. Han är med i ett apostlamöte, sen vid 48-50 ungefär. Och alla vet vad han lär, att Jesus har dött, Messias har dött. Okej, vi kan inte låtsas som att apostlarna, att de lärde något helt annat. De accepterar honom. Jag är inte färdig, Kashif. Om vi sen hoppar 10 eller 15 år till, så vet vi alla historiker vet om att Paulus och Petrus predikar i Rom på 60-talet tillsammans. De har gemensamma lärjungar därefter. Vi har brev från de som lärde sig av Petrus och Paulus.
om vi vet vad Paulus lärde, vad som hände med Jesus, då vet vi vad de andra apostlarna lärde också. Vi vet att Clemens och Rom, han pratar om Jesus död, han pratar billigt och väldigt väldigt fint om hur han kom ihåg de två apostlarna Petrus och Paulus, om hur de avslutade sitt liv tillsammans. Det står till och med i den första biografin om Mohammed att Petrus och Paulus predikade i Rom. Alla vet att Petrus och Paulus predikade i Rom på 60-talet. Det går inte ens att förneka detta. Sen så har vi har Petrus lärjunge i Antiochia, Ignatius av Antiochia. Han nämner Paulus. Gå inte vidare, det räcker det. Nej, okej. Okay. Ja. Nej, men precis. Ja. Vi vet vad de första kristna, det är helt omöjligt. Scenario framför dig nu, ett scenario. Mm. Det sker ett mord i Stockholm City. Och yes. Polisen, och det finns ögonvittnen, ett antal som sett vad som hänt. Polisen tillkallar en tredje person som varken har varit där, men som säger att jag har sett i en dröm att det här har hänt. Och han ger sin hela liv, hela sin heder lägger han in för att bevisa att det var så här det hände. Det är inte det jag har hävdat. Lyssna, jag är inte klar. Ja, men jag förstår ju vad du försöker säga. Ja. Paulus ser en dröm på vägen till Antiochia, tror jag, eller en vision där Jesus säger, varför följer du mig? Och sen efter det så instiftar han vad jag anser var en helt ny religion. Då han säger, gå tillbaka och säger inte bara det att han uppstod och det här, utan han säger, nu ska vi gå till the Gentiles och predika också. Vilket de som hade levt med Jesus och gått igenom var ansett väldigt plågat för sin tro, och de säger nej, det här är fel. Jesus, men det är omöjligt, det är omöjligt. Jag har inte skickats annat för de förlorade fåren av Israel. Jag är för israelerna enbart. Och varför kommer Paulus här? Jesus pratar med andra i evangelierna. När den här kvinnan från, vad heter det, samariterna kommer och säger att ge mig det här, hjälp mig Herre, och han säger, kasta inte det till hundarna och ja, men han hjälper en romare, han pratar med greker också, så det ja, man får tolka, man kan inte bara slänga in lite sådana grejer. Han är en människa som lever i ett nej, samhälle. Men han räddar dem. Men vad han säger han? Rickard, det är det som är det viktiga. Vad säger han? Och jag kan citera här. Jesus säger, jag har inte skickats annat än för det förlorade fåren av Israels hus. Och detta säger han på flera ställen. Och, ja, men du kan du inte svara på det jag pratar om istället? Kan du inte... Det är det jag säger, du tillkallar ett tredje vittne som inte har varit där, Paulus, och det är han som är... Nej, hur förklarar du deras relation, eller Paulus relation med lärjungarna? Vi vet, hur kan Paulus och Petrus ha gemensamma lärjungar? Hur kan Johannes lärjunge prata gott om Paulus? Vadå, det spelar ingen roll? Hur spelar det ingen roll? Det är det jag säger, lyssna. Först sa Petrus, vi ska bara predika för israeler, vi ska inte gå ut med budskapet. Han lyckas övertyga om Paulus att de senare missionerar. Aha! Att de konstruerar en berättelse efteråt och säger att okay. Det här som hände. Lyssna, okay. Det här som hände, det är inget, det är inte, jag säger... Så det finns ingen konflikt då hos dig? Din teori är alltså att Paulus, han lurar alla då? Han lurar alla. Det där är helt okoraniskt. Men va? Ja, vadå? Jesus lärjungar, de är muslimer. Det är de som vinner. Vad kan du få in att de blev lurade? Så Jesus sahaba blev lurade. Först så trodde de inte att han dog. Och sen så lurade Paulus honom, eller alla dem, att han dog. Vänta Rickard, håll inte mikrofonen så nära munnen, för det distar och blir ohörbart. Förlåt. Så först så trodde de trodde inte att han dog. Och sen så lurade Paulus dem att han dog. Varför det är det enda sättet din teori kan funka nu? Eller?
Så Jesus, eller så Paulus lurade Petrus. Du har gjort många intressanta erkännanden idag. En av dem är att det kvittar vad som står i evangelierna. Vad som hände i korsen. Nej, det viktiga nej. Är vad Paulus säger efteråt. Det sa du. Nej. Nej, men nu sa du fel. Efteråt. Paulus texter är innan evangelierna. Evangelierna är senare. Vadå efter? Ännu mer intressant att de berättar som Jesus, ja, men det är fakta. Är senare än Paulus. Alltså, evangelierna skrevs efter. De skrevs av en annan generation då. Ännu mer intressant att det inte är en samtidiga. Annars skrevs... Vad tycker du om Markus evangeliet? Varför undergräver ni kristna era egna argument genom att påstå saker som skadar bevisvärdet för ert material? Alltså, nej, jag bara sa att jag inte behöver det. Markus evangeliet är Petrus evangelium. Det skrevs 5 år efter att han dog. Högst 5 år efter att han dog i Rom. Så det är ett jättebra dokument. Ni hade blivit så glada om ni hade något liknande dokument om profeten. Men det är jättebra, men jag bara säger att det behövs inte för att göra det klart att Jesus dog. Jesus lärjungar var helt klara med att han dog. Och du verkar säga att först trodde de att han inte dog. Och sen så lyckades Paulus få in att han dog då. Mina vänner, halva tiden av våran tid har gått. Så att vi skulle behöva komma vidare till ämne nummer 2 också. Eftersom vi har lovat er båda att vi ska vara klara till 11 senast. Yes. Det har vi inte 11, vi sa 40 minuter rullar gott nu. Men ja, om ni vill fortsätta så gärna. Ja, men vi kör på. Ja, vi köter ju bara egentligen. Går vi till... vad händer med uppståndelsen? Eller vad händer där? De apostlarna, vad gjorde de? Sa Jesus någonting till dem? Eller sa han hej då? Eller jag sticker till Indien? Eller? Bara för de visste inte om det. Ingen visste om det här. Så han sa ingenting om det här. Okay. Vi kan gå. Nej. Jag vill först avrunda första delen av debatten som handlar om korsfästelsen. Ni har hört mina argument, ni har hört Rickards argument och jag hoppas det var en inblick för er hur vi ser på saken. Nu går vi vidare till det här påståendet som då min församling står för, vår grundare, alltså Mirza Ghulam Ahmed, Gud vare med honom, framförde den här teorin om att Jesus efter den här fruktansvärda händelsen på korset fortsatte sin resa vidare till Indien. Och varför Indien av alla ställen på jorden, den frågan får jag ofta av er. Jag brukar fråga varför himlen av alla ställen, det är nu längre, men vi kan gå till de faktiska argumenten jag vill framföra här. Och det är, det står i Gamla testamentet att judarna är utspridda i en någonting som vi idag kallar diasporan. Och den sträckte sig i delar som var långt österut i öster om Jerusalem. Jag vill citera här en bok i Gamla testamentet, Ester, kapitel 8, vers 9. Att då den 23 dagen i årets tredje månad, månaden Sivan, inkallades kungens sekreterare helt efter Mordecais anvisningar avfattades en skrivelse till judarna, liksom till satraperna, ståthållarna och furstarna i provinserna från Indien till Kush, 107 provinser, till varje provins med dess egen skrift, till varje folk på dess eget språk, också till judarna med deras egen skrift och deras eget språk. Denna vers i Gamla testamentet visar då att judarna levde i den här diasporan som sträckte sig ända bort till, hörde du mig nu Rickard, att den här diasporan fanns ända bort till Indien enligt Gamla testamentet, för de här skrivelserna gick ända till Indien. Så då är det etablerat enligt Gamla testamentet då att judar fanns i Indien på den här tiden. Varför skulle då Jesus gå till dem? Som jag sa tidigare, Rickard, håll inte i mikrofonen för det blir jättestörande ljud. Tack. Som jag sa tidigare att Jesus, vad var hans uppdrag? Han skulle predika för de fåren av Israels hus och kalla dem till Guds rike. Förstås så levde inte alla de här fåren enligt Bibeln själv i Jerusalem eller i
ens Syrien eller den tidens Palestina, utan de levde i den här utspridda diasporan. Och likt jag citerade tidigare också, jag försöker leta efter igen, att Jesus säger då att jag måste också lämna den här staden och gå till andra städer och predika. Så Jesus i sökandet efter de här stammarna förflyttar sig österut och hamnar ända till Indien. Och Indien, i Srinagar, så finns det en grav som är 2000 år gammal. Och den tillskrivs en person som kom österut ifrån. Och han heter Yus Asaf. Och berättelserna om honom, och även det finns ett intryck av hans fötter där som hade ett hål, som visar att det är från liksom någon som har gått igenom korsfästelsen. Och det finns andra jätteintressanta detaljer då som tas upp av vår grundare, hans helige Musa Ghulam Ahmed, som berättar att den här graven mycket väl stämmer överens med det vi vet om Jesus, hans uppdrag, men också att han kom från fjärran. Och än idag så finns då det här beviset kvar, den här marken. Och jag menar att oavsett vad man tycker, att den ligger i Kashmir och så vidare, jag tycker att när jag läser de här bevisen som anförs, att det är mycket rimligt. Alltså att resa till Indien på den tiden, det är ingen omöjlighet. Det är inte ens, alltså på den tiden gjorde man längre resor. Judarna i 40 år vandrade de i öknen. Så det är inget konstigt med det. Men att Jesus skulle ta sig dit, det var en del av hans uppdrag. För judar fanns där och han skulle predika Guds rike till dem. Så det skulle snarare vara mer förvånande om han inte gick dit. För då skulle han inte ha uppfyllt sitt uppdrag genom att predika till de här judarna. Vilket han då enligt mig gjorde. Och att han sedan där gick bort i en ålder som var över 100 år i alla fall. Men att han enbart levde i 3 år i Jerusalem och i Palestina. Och efter de här 3 åren går en förnedrande död till mötes. Det ställer jag mig starkt emot. Och att teorin om att han flög upp till himlen, det är bara en bortförklaring då. Som inte har något alltså, ja. Du tar ju egentligen inte fram, någon som har nämnt det här de senaste 2000 åren. Förutom din grundare som är från 1800. Det är ingen som pratar om det här igen. Jag har ju läst er grundares bok som pratar om lite olika ortsnamn och sånt, men det finns egentligen inte någon riktig källa som faktiskt pratar om att Jesus ska ha gått till Indien. Vi pratar om flera miljoner ord som skrevs innan Nikea, liksom som vi har liksom. Vi har jättemånga skrifter av olika kristna. Det är absolut, det är ingen som nämner det här. Eller du vet ingen sån. Alltså vi har källorna finns samlade på en sida som heter tombofjesus.info. Där ni också kan få. Ja, jag vet. Ja. Så ja, jag har inte riktigt sett någon riktig källa. Jag vet att det var någon. Jag vet inte riktigt vem som kom först. Om det var eran grundare eller om det var någon. Det var någon tysk på 1800-talet som gick runt i Indien. Och så hittade han något kloster. Eller hur? Du vet vad jag pratar om, eller? Någon. Ja, precis. Var han före eran grundare eller var eran grundare före honom? Aha. Vem var det som... Han var före. Så det var egentligen han som kom på det här egentligen då. Varför han ska ha hittat några dokument i ett buddhistiskt kloster och sen så är det ingen som har sett de här dokumenten. Så det är egentligen den tidigaste källan. Han framförde en teori som hans helighet byggde vidare på genom att ge den argument. Ja, men det var ett fake. Det var inte ursprunget. Jo, men lite om du ändå ska prata om någonting som hände 2000 år sedan, så nämns det först för 200 år sedan, så är det ändå lite inte heller rimligt, för Notovich säger att han gick, Jesus åkte dit innan sin kall. Alltså innan han var 30 år gammal. Han bygger sin teori inte på Notovich, utan han bygger på den här graven som finns i Kina. Ja, precis. Men det är ändå liksom lite... Det var ändå lite trendigt på 1800-talet.
Dr. Fida Hussein och andra liksom historiker och forskare citeras på den här sidan, så man kan ju gå in. Men ja, okej, du menar att det finns bristande bevis vidare. Vad menar du? Ja, nej, men jag känner väl att det är lite... Det var en hel del olika rörelser som startades på 1800-talet och att det tydligen... I Nordamerika, du hade Jehovas vittnen och hela grejen, det var tydligen... Det var, och i Indien i den här nya, vad kan det vara, teosofiska rörelsen eller vad det nu har varit, så fanns det, var det lite trendigt att hända och prata om Jesus har gått till Indien. Men innan det så vet vi egentligen ingenting. Vi har lite några slags ortnamn som har funnits i, som ni pratar om, kanske vad det kanske kan vara nestorianska kyrkans olika. Det var mycket om Mari, är det vad ni, många som heter Mari, det är den östens assyriska kyrka som pratade om sina helgon med Mari innan, så det kan ju ha varit det. Men om vi sen så vet jag att du tog ju upp i en annan diskussion, så tog du... Vad sa du? Enligt dig var det viktigt att Jesus nådde till de här stammarna, de här judiska stammarna. Men Jesus i efter att han har uppstått så talar han ju om, och, men han frälsar ju hedningar innan han dör också, men hans budskap är ju att apostlarna ska föra vidare läran, och som du säkert vet så är det ju en jättegammal tradition om Thomas i Indien, eller hur? Så det var ju säkert så att apostlarna kände en väldig iver att sprida till alla egentligen, och det skulle väl inkludera, om det fanns någon, antagligen inte, men om det fanns någon judisk stam förlorad någonstans, så skulle den också blivit evangeliserad. Men det är inte... Sen, om jag bara får fråga dig om... Ni pratar ju om... I era grundares böcker så tar ju era grundare upp Barnabas evangeliet och hävdar att det är han hävdar att det är från evangeliernas tid, och det vet vi att det inte är, av många anledningar som du säkert också vet om. Du kan gärna kommentera det. Och vi nämnde precis han tysken i Indien som alla, du vet ju säkert om vem som helst som kan söka om det här, det är ett låtsasdokument som han pratar om. Det är ingen som har sett det här dokumentet. Det är ju jättefejk. Och sen så vet jag att du när du skrev din debattartikel så länkade du till en av vad kan det vara? Typ en av eran grundares lärjungars barnbarn, Saifullah, någon från London, en väldigt stor imam. Han skrev en bok om de här frågorna, och han nämner ett tyskt dokument från 1800-talet, men låtsas som att det är samtida med Jesus, att det är en ögonvittnesskildring, en essensk ögonvittnesskildring av korsfästelsen där Jesus ska ha överlevt, tror jag. Så jag vill bara, jag frågar det så snällt som möjligt, men det här med fake-dokument, Barnabas evangeliet, ett tyskt indiskt fake-dokument och det här, den här imamen från London, det här med fake-dokument, hur ser du på det? Varför du vet att Barnabas evangeliet är inte, det är inte gammalt. Även vår grundare ställer sig kritiskt till, om du läser Jesus of India ordentligt så säger han ju väldigt tydligt där. Att han säger, det är engelska översättning, we could very well point out that though this book is not included in the gospel and has been rejected summarily,
han säger väldigt tydligt att det här dokumentet är, men han säger samtidigt att det är ett gammalt dokument. Ja, vad säger, ja precis, nej, men säg vad säger han efter att summarily, vad säger han efter det? Ja, summarily, but there is no doubt that this is an ancient book and was written at the same time as the other gospel. Och det är fel. In view of this book as an ancient chronicle and make use of it as a historical document, det är det här som är det viktiga och det är det som gör mig förundrad här, okej? Okay. Ja, men det är ju fel. Du, och jag vill gärna veta vad du grundar det på också, förstås. Jag vill inte bara att du säger det här att det är falskt, okej? Okay. Och för det säger nämligen vår grundare här också, att det har blivit rejected summarily. Men det som är det viktiga är, ja, att det inte har... Ja, när jag, ja, diskuterar och ger argument från dina evangelier, de som du tror på, som är vedertag, som är accepterade, så säger du att det spelar ingen roll. Och sen när vi kommer, nej, med alternativa, vad spelar det för roll om vi kommer med de här andra evangelierna då som inte accepterades av den där statskyrkan då? Eller som fanns... Nej, men, nej, men det, alltså, alltså, det här är ett spanskt, det är ett spanskt evangelium från 1500-talet. Det står att man kan segla till Nasaret. Det är inte ens Nasaret är inte ens nära vattnet. Det här dokumentet, de vet inte någonting. Och... Det finns liknande, som du säger själv, nej, du kan inte acceptera att det står i Matteus att döda... Jag kan visst acceptera, jag misstänker. Att döda kommer ut ur graven, du sa det tidigare. Jag sa att jag misstänker att tonen är lite apokalyptisk, sa jag bara. Det är en helt annan sak. Nej, nu glömmer du kanske, men du lät väldigt tveksam till många saker som jag tog upp där. Oavsett så står det fantastiska, ja, grejer. Vi vedertar inte Barnabas som någon slags sanning. Vad han säger här är att det är ett, ja, gammalt det, dokument som skiljer... Ja, men ja, det, är sa, det är inte sant ju. Men du vet ju att eller du vet väl att Barnabas evangeliet inte alls är så gammalt. Det är du som berättar för mig detta. Nej, men jag har ju frågat dig flera gånger, du måste väl ändå ha googlat Barnabas evangeliet någon gång, ja, och sett vad det står om. Det, ja, men och den nämner ju jubileåren, liksom, det är något som påvarna kom på. Har jag i min artikel, någon av mina tre artiklar, nämnt det här som, jag tror inte varken jag eller vår grundare har nämnt det här som något slags huvudargument som du återigen vill ta upp bara för att visa att det som... Att han har fel. Att han har fel, ja. Det behöver inte jag säga. Ja, för mig, det han säger är helt korrekt. Att det här är ett gammalt kristet dokument där det står en skildring om korset. Och vi behöver inte, för den har förkastats, vilket han säger väldigt tydligt. Den har förkastats, av oss, ja. Den är gammaltida och kan användas, precis som alla andra evangelier, för att försöka rekonstruera vad som egentligen hände. Det är inget huvuddokument. Okej, men det är inte gammalt. Återigen väljer du fasta, ja, men jag får det här, fråga dig om de andra då. Det är inte en central, det som är centralt, jag och vår grundare, jag hämtar alla mina argument från honom och berättar från de fyra evangelierna, jag vet det, vad som hände. Och du kommer till de här svagare källorna och som du gjorde tidigare också, ja, alltså det här med myrra och alla ord, det var inte ett huvudargument från min sida vad som... Jo, det var det visst, det bara för att det var att de skulle läka honom. Om vi kan gå tillbaka till det återigen. Alltså, vi kan diskutera berättelsen om när Jesus gick till Indien. Jag är inte förberedd för detta jättemycket just nu, för diskussionen skulle ju handla främst om korsfästelsen. Jag kan förbereda mig för det och vi kan ha en separat diskussion om det. Du är mer förberedd än vad jag är. Jag är mer övertygad om att teorin om Indien är tusentals mer gånger sannolik än att Jesus skulle gå till himlen. Jesus säger till och med att han ska leta efter de här fåren. Men vad jag vill, återigen, det är viktigt... Men jag vill ändå att du problematiserar lite det här med fake dokument. Varför jag nämnde ändå två andra till. Jag nämnde det här med den indiska tysken som var innan er grundare. Och sen så nämnde Lortovic. Jag varför... Lortovic. Ja, precis. Och sen så nämnde jag även Jesus att... Resa, som berättar om Jesus resa till Indien innan profetskapet. Han pratar om ett dokument han har sett som inte finns, som han hittade på. Det är bara... Och sen så vet jag att du länkade till den här imamens bok som tog upp ett dokument om... Jag kan läsa om den här ryska resaren, a Russian traveler named... Ja, precis, rysk.
stayed, Nicholas Notovitch stayed for quite some time with Lamas in Tibet and had their religious chronicles translated for him. He is of the opinion that Jesus must have been to Tibet before the crucifixion and gone back to Palestine after having been imbibed Buddhist teachings. Rejecting both these views, Hazrat Ahmad proves that Jesus came to India only after the crucifixion and not before, and then borrowed from Jewish teaching. Ja, och ingen har någonsin sett det dokumentet. Nej, nej, men det är ändå en trend. Är det bara en konstig slump att det är på 1800-talet som det blir populärt att tänka sig att han gick dit och sen så kommer eran grundare. Men det är ingen slump. Han utifrån den här graven i Srinagar som han har funnit, som tillskrivs en person som dog för cirka 2000 år sedan. Som heter Yusasaf, som kom från ett österut land, han var israelisk. Okej, men nej, kan du inte, då borde du kunna ge en källa. Okej, vilket århundrade du vill, kan du inte ge en källa ifrån 700-talet som nämner Yusasaf? Du kan inte bara säga eller en källa ifrån 300-talet, vilket år? Alltså jag hade blivit imponerad om du hade kunnat ge mig en källa ifrån 1300-talet som nämner att Yusasaf, som egentligen är Jesus, ligger här i Indien. Det finns inga källor. Lyssna Rickard, det här är ju ett arkeologiskt bevis. Alltså en grav som 2000 år har funnits där som folk har besökt och vallfärdat till. Varför inte det ett argument för dig? Hur bevisar du att det har varit, vems namn det har varit då? Hur bevisar du att det har varit en vallfärdsplats länge? Vad som berättas om de som bor intill den här graven, vad de har traderat genom generationer, hur de har bevarat graven, hur folk har vallfärdat det, hur de har berättat om det. Jo, men du vet ju Indiens historia, du vet väl hur det såg ut på Jesus tid. Håll inte mikrofonen. Förlåt. Och du vet ju hur det såg ut på Jesus tid och sen så ändrades, sen ändrades ju landskapet, det kom andra arméer och tog över. Det känns inte så. Du borde kunna ge en ganska tidig källa om det här ska stämma. Men nämner att någon gick dit. Vad menar du med källa? Jag ger dig en hel grav. Alltså bara någon nämner det. Att någon nämner det. Om någon kanske ristat in någonting vid närheten eller vad som helst. Att någon nämner det här. Du kan inte ta någonting. Alltså arkeologiskt bevis. Kan du ge mig någonting som vi båda accepterar som fakta, som vi bara... Låt mig fråga färdigt. Någonting som hände för 2000 år sedan eller 1000 år sedan, som vi båda vet hände, men som vi bara har en källa för 100 år sedan. Det finns ju inte, det finns inte såna här grejer kanske. Det finns inte att någonting har hänt och ingen nämner det och sen så är det bara någon som nämner det på 1800-talet typ plötsligt. Det händer inte. Det säger vi inte. Det står på hemsidan också att det var andra tänkare som också hänvisade. Men när har någon nämnt det ens? Men Yusasaf kallas den här personen. In 1897, Bernard P. Grenfell and Arthur Hunter discovered some fragmentary sayings of Jesus Christ on parchment leaves, written on both sides in extremely small text. Och så står det vidare, these were discovered at places called Oxyrhynchus. Detta står alltså på hemsidan, den här tomb of Jesus. Tomb of Jesus, eller? Jag har framfört det här, ni som vill gå in och kolla, gå gärna in och kolla. Ni kanske lär er någonting nytt och finna på den här sidan hur den här teorin inte bara framförs av Islam Ahmadiyya, men jag vill framföra det med särskild emfas, och det beror på att Ahmadiyya har ju som syfte, Rickard, och det vet du, att vi ska bevisa att den kristna myten kring Jesus inte stämmer och att det finns mer rimligare förklaringar till vad som hände med honom. Och om du börjar fråga mig så här ingående om detalj om vad som hände och hur han tog sig till Indien, och jag ser till och med att det finns en grav där som du kan undersöka. Vad mer vill du ha som bevis? Men om du börjar fråga så... Men ingen imponerar av det. Om den här himmelresan, vem imponeras av en himmelresa? Och vem kan bevisa alla en person? Ja, men nej, men vadå, det är apostlarna som...
Men vem som helst skulle bli imponerad av det. Såklart, men det är apostlarna som... Nej. Alltså, jag gillar den här. Det är en bra ingång som du säger, men det känns som att du tänker väldigt fysiskt. Jag tror inte att det är någon kristen eller egentligen någon muslim som tror att Jesus, oavsett om han blev korsfäst och uppstod eller inte, att han att, är det egentligen konstigare för muslimerna som att han inte dog ens. Men att han är på någon fysisk plats i universum. Det är ingen som tror på det ens. Det är ju någon annan slags verklighet. För oss kristna som tror på det här, då, vi tror ju att han uppstod, så han fick ju inte en... Han har ju ingen vanlig kropp. Det betyder inte att han bara blir levande igen. Det är ju en helt annan slags kropp. Det är ingen som ens vet vad det här är. Det är något helt annat än vad vi har nu. Så alltså, kan jag, vad för slags bevis kan jag be från dig då när du säger att han upprättade till himlen? Vad har du för bevis? Vad är det för bevis? Är det samma som du förväntar dig att jag ska ge, eller har de annan natur? Nej, alltså vart han hamnade, det... Vi går ju efter apostlarna, och det här är också en ganska cool grej mellan oss kristna. Jag är ju katolik och du är ju Ahmadiyya, men vi har ju någonting gemensamt, det är att vi diggar Turinsvepningar. Och den pekar ju på att någonting väldigt, väldigt, väldigt konstigt hände. Så jag vet inte riktigt hur jag skulle kunna... Det är lite orättvist att be mig bevisa att någon kom till himlen. Det känns som att det borde vara enklare för dig att bevisa att någon kom till Indien. Det borde ju vara... Det känns ju som... Definitivt. Ja, eller hur? Det borde ju vara det. Men det känns inte som att du har det. Det är ingen som... Jag är förberedd inför den diskussionen. Men som sagt, jag säger ju från Bibeln. Jesus har som uppdrag att predika till alla judar, och judarna fanns enligt Bibeln i Indien, så att han skulle gå dit inte orimligt alls. Och sen att det finns en grav där som tillskrivs en... Ja, men det fanns ju judar i Spanien också. Det fanns ju judar i Spanien också. Åkte han till Spanien också? När var han i Spanien? Vid den tiden fanns det judar i Spanien. Ja, det är klart. Är det klart? Paulus åkte ju till Spanien. Paulus åkte till Spanien. Det här är nytt för mig faktiskt, för kanske jag borde känna till det i så fall, men ja. Så han åkte vidare från Rom, vidare västerut. Ja, det är vad som är sagt, ja. Alltså enskilda judar, om de finns i hela världen. Ja, men vi vet ändå att det fanns judar där. Vad som jag är diasporan som han, vad heter den där, Nebukadnessar, genom hans invasion... Så var Nej, men vi vet ju att det fanns en judisk i Indien. Det vet vi. Thomas åkte dit. Men det fanns en större judisk församling i Kartago än i Indien. Det kan man ju se på kartor. Det var ju runt hela Medelhavet. Varför ska han åka till Indien i så fall? Men det enda jag vill se någonting som någon säger, liksom. Vi har ju hur många texter som helst. Från de första århundradena är det ingen som säger någonting. Den här graven av Yus Asaf i Srinagar. Du kan läsa hur forskare har resonerat kring den, inte Ahmadiyya, utan forskare har resonerat kring graven. Och läs grundteorin av Mirza Ghulam Ahmad, hur han framför det här som en alternativ förståelse till vad som hände med Jesus. Han berättar varför Jesus åkte till Indien, för att han skulle leta efter de här förlorade fåren. Han berättar också spåren som han lämnar efter sig. Vi nämner också att det finns en stor liknelse mellan kristendomen och buddhismens läror. Det måste ha skett ett utbyte där, vilket är väldigt intressant att kolla på också. Så det är en massa saker som han framställer där för att styrka denna teorin. Inte bara att alltså,
att han åkte dit, utan det är väl underbyggt om man läser hela boken. Som jag skulle vilja inbjuda våra läsare till, lyssnare till, att läs hela Jays of India. Läs om den här graven av Yus Asaf i Srinagar. Läs om de här olika spår som vi finner av kristen tradition i Indien, väldigt gamla församlingar. Du nämnde Thomas. Att Thomas kunde ta sig dit visar ju att man kan ta sig dit. Och att, ja, absolut. Oavsett hur vi vänder på det, jag vet inte varför du vill framställa himlafärden som någonting rimligt eller någonting sådär som gör, alltså det är ingen, alltså om någon har uppstått så är det ju inte orimligt att han så får man ju börja med att det är orimligt att någon uppstår. Varför skulle det vara orimligt att någon sen kommer till Gud? Vad det än betyder. Jag vet inte. Det är ingen som har gett dig någon definition att Gud tycka är konstig. För då kommer vi till ett annat problem som jag också tagit upp med dig. Som jag blir förvånad varje gång du svarar på. Du är mycket trevligare vill jag säga här på det här samtalet än vad du är på Facebook. Ja, tack så mycket. Nej men förlåt, det är svårt att förklara eller jag för tror att de som att läser dig förstår det, men även Elia gick ut till himlen enligt Gamla testamentet. Var är han? Varför kom inte han tillbaka? Han skulle ju komma tillbaka när Jesus kom. Så det är ett problem där också där Jesus enligt en världslig version, han bortförklarar och säger att Elia ska inte komma utan det är Johannes som ska komma. Ja, men samtidigt så har du i samma evangelium som du pratar om. Ingen människa någonsin som har gått upp till himlen enligt Bibeln eller någon annan text har kommit tillbaka i fysisk form. Det är det ni väntar på att en person ska komma. Och vi kan ta det i framtiden. Men i samtidigt avrunda nu för våra båda argument har nog kommit fram till våra lyssnare. Vad tycker du, PO? Absolut. Jag skulle precis svara. Ska jag säga någonting, eller? Ja, absolut. Jag vill bara säga, ja, det var jättekul att se det. Förlåt om jag, ja, det är svårt att skriva på internet. Ibland så verkar man kanske lite, ja, men jag har alltid tyckt om det. Det är jättekul att prata med dig. Vet du, det enda jag vill säga egentligen är att jag tycker att du använder dokument som faktiskt talar om att Jesus dog. Du har ingenting speciellt tidigt som talar om att Jesus överlevde. De Jesus egna följare, de tror att Jesus dog. Jag vill säga det snabbt, men ibland så som att dokument är helt okej. Jag känner nog att informationen kommer väldigt sent av det du säger. Skulle jag nog mest vilja problemen. Och de sakerna du tar upp i evangelierna. Om vi pratar det med uppståndelsen så skulle jag säga. Du ser ju även Abraham och Moses, eller hur? De träffar ju Jesus och apostlarna kollar på. De är ju också hos Gud. Jag vet inte riktigt vad det är som är så konstigt med det. Inte deras kropp. Nej, men vad ni tror egentligen, om det är kroppen som har gått upp eller om det är själen eller det själ. Men vad tror du själv? Vad tror du själv om uppståndelsekroppen? Tror du att det är exakt samma sak? Okej. Ja, det är absolut inte samma sak som en vanlig kropp. Det är det Paulus säger. Paulus säger att han jämför våra kroppar med ett frö du sätter ner i marken, och uppståndelsekroppen är blomman som kommer upp. Det är något helt olika. Så att det skulle finnas ett problem att Jesus är där uppe, det förstår jag inte riktigt, bara för det finns inget logiskt problem i det. Så det är någonting som kanske låter lite konstigt att han är där uppe. Och sen så finns det inga egentligen riktiga argument. Jag tycker att de problemen som du tog upp om att Jesus skulle ha blivit helad eller något sånt. Jag tycker att jag har svarat. Jag tycker inte att det finns så mycket där. Jag tycker att det du har fört fram egentligen, det är
Det är som din grundares bok Jesus in India, som jag också rekommenderar alla att läsa. Det är ett häfte på 90 sidor, så det går ju snabbt att läsa igenom och kolla igenom hans argument. Jag tycker inte att det är jättebra argument. Men jag tycker att det var kul att äntligen få prata med dig, kanske. Okej, absolut. Tack för den fina avslutningssången. Men ja, det var jättetrevligt och trevligt att prata. Och du är trevligare som sagt i verkliga livet. Men vi ska komma ihåg att vi båda påstår oss vara följare av Messias. För oss var Messias Mirza Ghulam Ahmad. Och deras läror liknar varandra väldigt mycket. Man ska vara trevlig, man ska vara vänlig, särskilt mot främlingen och dens uppfattningar. Men ja, när det gäller sanningen så ska man vara väldigt klar på vad man tror och kunna bevisa det genom argument. Och jag tror att jag genom den här diskussionen har visat, jag har pressat dig på ett antal punkter där du har på något sätt försökt, och det är från er egen skrift där jag försökt bevisa. Och när jag ber dig om ögonvittnen eller vem är den största auktoriteten gäller detta, så tar du Paulus som aldrig umgåtts med Jesus utan som får lära känna Jesus efteråt. Så det är också intressant. Och sen när jag pressar dig om evangelierna så säger du att det inte spelar någon roll. Ja, men vad spelar någon roll egentligen då? Så ja, den här diskussionen har varit mycket ögonöppnande för mig, hur ni förhåller er till er tro. Det är som sagt någonting fantastiskt, mytiskt som framställts om Jesus och som än idag upprättar. Och det är därför jag känner lite sådär, alltså, vad är det jag försöker visa här, att miljarder människor tror på fel sak. Men jag måste vara ärlig med vad jag anser vara sanningen, och jag tycker att den här sanningen bör komma fram nu. För vi kan inte fortsätta vänta på Jesus i hundratals år till. Han kommer med all sannolikhet inte komma tillbaka, utan det han sa, att han ska komma tillbaka, det är en annan person som ska komma tillbaka. Likt han trodde med Elia, det är inte Elia som kommer tillbaka, det är Johannes som uppför hans uppgift när han kommer tillbaka. Samma sak angående han själv. Så det är min ödmjuka inbjudan till alla kristna som lyssnar, att gällande Jesus andra återkomst som han nämner ska ske plötsligt, likt en tjuv kommer om natten, står det till och med i Matteus, så ska ni vara redo, för det kommer komma helt plötsligt. Så titta runt i världen, se på den situationen som råder idag. Har inte alla saker som Jesus sa i bergspredikan i Matteus besannats? Då är den stora frågan, var är Jesus? Tack. Ja, och jag vill tacka er båda för det här samtalet ikväll. Och till er tittare kan jag väl nämna att om det har varit saker som ni har tyckt varit svårt att hänga med i, så finns det artiklar på tidningen Dagen där ni kan gå in och läsa. Dels Virk har skrivit, jag tror det är 2 eller 3 som du har publicerade, och du har fått svar av lite olika människor. Bland annat jag har i den rollen gått in och besvarat en av dina artiklar. Idag har jag varit här i roll av samtalsledare, så att jag har medvetet valt att inte gå i polemik med dig. Men jag skulle gärna själv få vara i Rickards roll med dig nu, för och med er båda, för ni verkar båda vara 2 väldigt sympatiska och intressanta personer som jag gärna skulle vilja sitta ner och snacka och diskutera med, helt enkelt. Men för ikväll vill vi tacka för att ni har tittat. Under veckan så kommer vi att lägga upp 2 avsnitt där vi diskuterar dopet. Barndop, troende dop, är det nya förbundets motsvarighet till omskärelsen. Vi kommer även att diskutera änglar, demoner och andemakter. I vilken grad påverkar de våra liv, och i vilken grad har vi en egen fri vilja att bejaka olika impulser? Och vad innebär andedopet i relation till allt det här? Så som sagt, gillar ni det ni har hört ikväll så kommer det mer. Prenumerera gärna på våran kanal. Och återigen, stort tack till både Rickard och Kashif för ikväll. Hejdå, hejdå!
ännu en tid. Natten är över och dagen är här. Herren har segrat över ondskans här. I knä dig Kristus, Jesus är här. Ta på dig rustningen, gå ut i strid. Ta på dig rustningen, håll ut ännu en tid. Natten är över och dagen är här. Herren har segrat över ondskans här. Ikläd dig Kristus.